Kom! Du får skjuta på kramarna sen, för nu ska det dansas! Erik! Koncentration, Danny! Och det är som vackra killar, men du har ett jobb att göra, Erik! Go, baby! Kära vänner, ni är inte lottlösa. You are not lot loose. För ni har kommit till andra chansen, va? I Norrköping. Have you seen Norrköping? See Norrköping and then die, that's what they say. Så att jag tycker att ni kan vara helt nöjda, eller hur? Känns det? Det är klart, nu får han till Norrköping. En stor applåd för Red Fox och Ringo. Vi pratar snart.